Ska jag gå ut och festa? Mamma! Precis i bak här. Tänk om Bianca skulle hoppa. Ja. Skulle inte komma ut. Oj! Jag säger du springer över då. Jag känner att jag Att du orkar den lilla så. Han hoppar liksom på ryggen. Ja, ni är så duktiga så. Charlie får inte riktigt lukta på henne. Är det bestämmande? Hej hej! Hej hej! Nu videobloggar vi. Ja, nej. Lite med så. Ja, ta. Nu är på sitt ihop.